21 för enk eller matte 2b ser vux 24 14 då. Förenkla igen. Så ska vi titta vad vi kan använda. Ser ni att vi har parentes och vi har baser där. Och vi har parentes och vi har baser. Det betyder att vi kan använda den här. Vi har parentes och vi har baser. Då kan vi använda även den här. Eller den här också. Det kan vi. Ja, det är lite fingervisning där. Och den här är addition. Ingen här, men hoppas att vi kan använda några för att förenkla sen. Vi ska titta vad vi kan göra med dem. Okej. Vi får se. Vi börjar med A. Som vi har sagt, vi kunde använda den här. Så vi ska titta. 2 upphöjt 2 upphöjt till 3, så vi har 2 upphöjt till 3. Och sen vi har multiplicera med x upphöjt till 4, multiplicera med 3. Plus 2 ingår inte i parentes. Och vi har x upphöjt till 4, multiplicera med 3. Förenklar vi den så har vi 8. 2 upphöjt till 3 är 8. 2 gånger 2 är 4, gånger 2 är 8. Multiplicera med x upphöjt till 12. Plus 2 multiplicera med x upphöjt till 12. Sen vi har 8 plus 2. De är lika nu. Termerna x upphöjt till 2 och x upphöjt till 12 och x upphöjt till 12 är lika. Så kan vi addera dem. Så vi har 10 x upphöjt till 12. B. Vi tittar. B. Kan vi använda en annan penna? Så lite fingervisning där. Kan vi använda den här egentligen? Men vi tittar. Vi kan använda den här först. För att titta. Vi kan att börja med. Så har vi 2 upphöjt till 2. Och upphöjt till 2. Dividerat med 4 upphöjt till 2. Det går bra. Och sen har vi 4 och upphöjt till 2. Dividerat med 16. Och tar vi den med 4 så blir det 1. Och det här blir 4 då. Det blir A upphöjt till 2 fjärdedelar. Om man säger så. Och sen C. Det skulle kunna funka också. Att ni delar direkt den här först innan. Så har vi dividerat med 1. Så får vi 1 där. Dividerat med 2 menar jag. Dividerat med 2 så får vi 2 där. Så har vi 1 upphöjt till 2 är 1 fortfarande, så A upphöjt till 2 blir det A upphöjt till 2. Och sen vi har 2 upphöjt till 2 blir det 4, så får ni exakt samma. Ni kan välja vilken metod vill ni använda. Jag vill bara presentera olika sätt att lösa den. Och sen vi har C. Ni ser att det är en addition, så är vi har en halv här. Och en till en halv där, så det måste vara en hel, helt enkelt. En halv plus en halv är en hel.